jag som heter Svensson och det skäms jag inte för. Jag är någonting mitt emellan kontrollant och inspektör. Det är jag som ska se till att saker funkar som de ska. Och så måste jag se till att människor är som de ska vara. Sina tider, man ska tänka på sitt jobb. Man ska sköta sina sysslor och så ska man vara som folk. Man kan inte gå och drömma eller slarva och slå dank. Man får gno och jobba på om man vill komma sig någonstans. Ja, de säger det är pengar som får världen att gå runt. Men det ska man inte tro på, för det där är bara strunt. Det är de som hittar Svensson, alltså sådana som jag, som ser till att allting snurrar och roterar som det ska. Och vi finns i hela världen, vi är samma överallt. Och vi säger samma saker och vi tycker likadant. Det finns svenskar i Malmö, i Damaskus och Bombay. Och ifall ni inte tror det ska ni bara se på mig.